I förra avsnittet så fick jag ju en 42 cm abborre på nationaldagen när jag fiskade sjö nummer 3 för första gången. Så nu har jag kunnat checka av sjö nummer 1 och 3. Sjö nummer 2 misslyckades jag ju vid det första försöket. Ett par veckor före nationaldagen gjorde jag mitt andra försök i sjö nummer 2 och då såg det ut så här. Gädda på gädda på gädda och till slut ett par abborrar men som tyvärr var för små. Ingen 40 cm men 34 cm. 35 cm. En månad senare så är jag tillbaks igen på sjö nummer 2 tillsammans med Peter. Och ska det nu bli tredje gången gilt på den här sjön. Ja, då ger jag mig ut på sjö nummer 2 igen för att fånga en abborre över 40 cm. Och idag har jag tagit hjälp av Peter för att lokalisera fisken. Han är känd för att kunna göra det. Ja, och du har lokaliserat en gös, en abborre och ett par gäddor redan. Ja. Du har dock bara fått upp en gös och en abborre. Ja, det är bara 2 som har fått syna båten. Tuggad abborre. Tanken var ju egentligen att vi skulle ta oss över till grundet där jag fick de lite större abborrarna förra gången. Men jag vet ju också hur stressigt det är att hålla på att packa upp kamerorna etc. om den andra personen i båten drar fisk. Så jag tog faktiskt en liten omväg för att dels kolla av lite nya ställen och logga lite av sjön. Och så tänkte jag att vi kunde börja där på ett av de ställena där vi inte har testat tidigare. Så jag hittade en liten grundtopp med lite småsten på och stannade där. Och nu kunde Peter få kasta av sig den största fiskivern tänkte jag. Och så kunde jag packa upp kamerorna i lugn och ro. Istället började det med att Peter hade napp i typ varannat kast. Du trissade upp stämningen där lite när jag höll på att packa upp. Passar jag på. Med att ha fisk i vartannat kast typ. Men jag lyckas inte få upp dem. Ja, men du visar att de är här. Ja. Då får jag göra en markör att du har nappat ju, så att man kan testa detta stället flera gånger. Vad var det? Har du ett pill? Ja, det segar till. Antingen var det växter eller så var det fish. Det var inte så kristallklart i vattnet som du... Nej, som jag hade hoppats. Där var den! Pike. Ja. Är det en bra fisk? En bra fisk. Jag tacklar upp hoven så länge. Det får du nog göra för nu kommer han snart. Va? Kommer han snart här står det. Det ser ut att vara fina knyckar på den. Ja, men han var inte så stor. Var den inte? Behöver du hoven ens? Ja. Helt kass var den inte heller. Han är på djupet. Huggar i stangen. Ja, ska du ha hov eller? Ja. Den var väl inte så dålig? Nej, hoven då. Ska jag hova? Jag filmar. Jag leder in han så. Oj. Men det är som du säger, jävla fin condition på dem. Vad fina. Välkommen in i båten. Japp, välkommen in i spelet. Jättefina färger på den, eller hur? Ja. Var den 85 eller? Ja, eller lite drygt annars. Typ sånt. Mycket bra pidder. Ja. Fin. Nöjer vi oss med dessa bilderna? Ja, det gör vi. Ja. Du tar en större sen. Exakt. Krokar dig i näsan. Jag tycker nog att jag borde kunna få en fisk också någon gång. Vad kör du, jigg eller? Ja, nu kör jag jigg. Snö är jag in helt på gädda här. Ja, det får du gärna göra. Fast du skulle egentligen leta upp 40 cm abborrar till mig. Det är därför jag var med i båten. Ja. Jajamän. Ja, det är bara en liten. Ja, den känns inte som den andra. Fast är den abborre är den bra. Eller en gös, hade varit roligt.
Oj. Ta en spärr. Han tog lite spärr där. Allt för film, allt för tvn. Får du sätta in sån spelkort som man hade i cykellekarna när man var liten. Så det smattrar lite när du drar iväg. Så jävla liten var det väl inte? Nej, det var nog snäppet större än den andra faktiskt. Va? Det var nog snäppet större än den första. Han sitter också i näbbet, kolla. Han sitter och bara suger på den röda flappen. Tar han på en backhand. Du sa att du hade ingen styrka. Ja. Nu ska vi köra, jag ska köra hem och hämta gäddgrejer. Den är 93 ju. Ja, det var bara en liten, 94 till och med. Ja. Fan vad de är bralliga. Bred över nacken. Nackaskinnet. Det får bli en motljusbild. En motljusbild. Ja, mer än så får du inte. Nej. Jag undrar vad jag ska göra på onsdag. Jag slutar tidigt. Jag ska jobba. Det är någon som undrar vad jag ska göra. Jag skulle precis fråga om du var ledig. Hihi. Och då får man nog ta med den andra hoven också. Är det för sent att läsa till lärarna? I alla fall om du ska vara ledig till onsdag. Jo då, så att... Du hade ju... Men du kan inte hälla vatten i mina sådana. Ja. Jag skulle säga... såg du där? Men jag hörde något. Såg du svallet där? Där ja. Du menar jag ska kasta dit? Ja, det tycker jag nog. Vad har hänt här nu? Det har blivit en jävla råbandsknip. Ja, ska jag behöva ta mitt kameraspö och offra till gäddfiske? Nu ska vi se. De verkar ju vara riktigt bra fart idag ju. Att de är aktiva. Ja, nästan. Ja, det var inte riktigt lika... Men han hörde plasket. Ja, exakt. Och så blänker det som en braxensida. Får jag en gädda till innan så vet jag en som plockar fram sitt andra spö. Nej, ska inte fiska gädda idag. Har bestämt mig. Ja. Ja, men du har ju din plan. Håll dig till den. Du håller undan, du tar bort gäddorna så att 40 cm abborrarna vågar komma fram. Exakt. Här har vi planen. Ja, jag tänkte att om du inte hade med dig gäddbeten så hade jag fått ta en sån kamera och så sätta en jigg bakom på kort, bara på tafs där bakom. Så det blir som ett sånt tailbete. Ja. För jag har ju haft, alltså det är ju jätteofta de hugger på kameran istället för... Ja, jag skulle precis säga det. Det ser man filmerna där så... Ja, det är ju... Vad simmar för vidare? Ja. Hugger på kameran. Du sätter en träkrop direkt på där bara. Ja, man skulle satt, eller en liten svans på den. Eller en röd flärp. Fast då hugger du ju hela tiden. Då tuggar de väl sönder kameran. Abborren är inte riktigt på hugget än i alla fall. Ja, eller så är det fel bete. Jag inte har hittat riktigt rätt. Jag vet en, det är en som har lagt ut på YouTube faktiskt. Mina 5 favoritbetar. Har du kollat den? Kul Peter, kul! Och du har ju också en teori att hugger ofta direkt när du kommer till en ny spot. Ja. Ja, men det är ju så är det ju ofta. Oj, vad hände där? Ja. Är det en abborre? Nej, jag vet inte. Då har vi bonuskamera. Det är nog en gädda, men det är en liten gädda skulle jag tro i så fall. Nej, det... Vad var det? Jag såg inte det. Va, en gös såg du väl? Ja, det var det. Nej, vad är det? Med luftsprång. En öring. Kan du släppa min jigg? Just det, jag skulle ta hem en gädda till mussan också. Jaha, då har man fått fisk idag. Hur känns det? Det känns bra. Mårten glad igen. Det är alltid bra att spräcka nollan. En jättemonstergädda. Då var den borta här.
Oh, det smackar på direkt. Ja. Det var ett riktigt smaskarhus. Det är kul, man får vara med i matchen här. Kommer han. Ja, uppsajsar lite varje gång, va? Ja. Akta propellern! Kommer. Ska jag säga, här kommer han. Gjorde han inte. Nu kommer han kanske. Ja, han kanske samma. Ja, det är lite. Det är ju den där runt 90. Fast den ser ännu grövre ut på ryggen. Ja. Det var ju säden, Peter. Var du igång? Med mitt Atum. Atum. Ja, så fastnar den där också såklart. Ja. Nej, den var inte längre. Den var 90. 90. 90. Men han var tjock. Ja. Som sin baneman. Ja, då blev en motljusbild igen. Ja. Ja. Jag har inte till det bättre än så. Nej. Nej. Och Ja. ska vi... Goddamn, nu får jag ju fan sätta mig och vila. Vad har du nu? 85, 90, 3 va? 93 och så 90. Mm. Oj. Hoppsan. Ska man se så. Återigen en lite mindre. Är det pike? Ja. Kan vi göra lite film eller? Ja, nu kommer han väck igen. Och du skyller dig själv. Ja, vi kapten Johansson. Förmodligen har du hängt på en liten pike på arborgrejerna. Tar du den i nackaskinnet själv då? Jag tar den i nackaskinnet. Jag tar nog hoven faktiskt. Han tog spärr. Mm. Det förstorar du upp det ljudet sen. Mm. Förstora ljudet, kan man göra det? Öringgenen. Det är inte... Så. Nej, vad hände nu? Får vara på arborgrejer. Var den helt okej? Ja. Ja, det är faktiskt. Spark på pungen. Nu ska Mårten visa gränslegreppet. Och det är en oviss kamp. Jag tycker gäddan har övertaget. Oj, den kan du ta hem till mamma. Nu blöder han där också. Jaha. Ja. Den ligger där, sidan höger om det är den. Mm. Nej, det blir nog till mamma. Mm. Det kan ju faktiskt sina små barn som Så ni får ett bra knep på hur man kan ta ut krokarna utan att de sprattlar. Då gör man så här, förstår ni. 4 till 5 i ganska snabb takt. Mitt mellan ögonen. Den här hade nog varit svår. Det hade nog blivit örnmat av den annars. Det var ju en jävla slukning. Men det börjar bli lite jobbigt med de här jävla gäddorna, tycker jag. Jävla gäddor. Ja. Hur går det med din attack på 5 borrar? Den har blivit med fuss. Fått... Än så länge misslyckad, kan man väl säga. Ja, men dagen är lång. Va? Dagen är lång. Ja, men jag sa än så länge. Ja, kolla den. Nu tar jag fram räknaren. Abborräknaren. Jag körde lite mer snett inåt bakåt liksom. Ja, klassisk fotbollsterm. Mm. Du, ska du ha den? Fan vad det blöder. Mm, jag tyckte det gick rätt så smidigt. Men det verkar du inte göra. Din morsa är hungrig. Ja.
Ja, men vi får köra och ta den då. Om den är kvar när jag har vevat in detta kastet. Så får morsan ha... Vi får ju ta varsin ju. Ja. Och 130 spänn ska man fanta mig ta upp full ranson. Men det var ju... Det var inget konstigt. Ja, men den satt väl här nere i gälen. Gjorde den inte det? Precis där gälgrejerna går ihop. Ja, jo, i och för sig. Och där är väl någon sån pulsåder där typ. Jaha. Vi får se om vi hinner ta den innan örnen kommer. Fast det kan jag ju göra. Det blir bra film det också. Jag frågar är om man vågar komma så nära. Är den igång? Ja. Kolla här. Kanske lite sol. Rum kvar. Och idag är det alltså den 15 juni. 15 juni, ja. Är det inte lite lustigt? Skriv i kommentarerna. Ja. Vad tror ni har hänt? Varför har inte hon fått vara med? Är hon ful? Ja. Hon saknar hon tänder i flabben? Nej. Jag är nöjd. Kapten Johansson är igång igen. I sin jakt efter abborre så går det sådär. Ja. Får mest gädda. Verkar som vi la oss på gäddgrundet idag. Mm. Rätt bökig. Vi kan kanske lägga hoven i redoläge. Redoläge. En stycken hov. Fint ljud. Lyckas jag. Ger det inte något. Det var också en sån 90 någonting, var det inte det? Inte nog med ont i fingret som man har ont i sin vänsterarm också. Precis, torkat av mattan. Helvete. Lugna dig. Det är riktigt fina bitar alltså. Och mina verktyg. Hade du satt den där i som fan, hållaren för Bengt Öster-tabletter? Ja, det är ju sån kombo-utrustning så att den går ju även till den. Multi. Mm. Ja, 90 prick. Mm. Det är ett slut. Jag är helt färdig. Ja. Det är så när man inte sköter försäsongsträningen, Peter. Exakt. Vi kämpar vidare. Det är som Thomas Wassberg skulle kört Vasaloppet utan att träna innan. Körde han Vasaloppet någon gång? Nej, det vet jag inte. Hur många kast har vi gjort? Alltså det måste ju upp till 25% av kasten. Ja. Va? Ja, frågan är om... Alltså någon typ av kontakt. Så. Men mina abborräknar står fortfarande bara på 1. Ja, min också. Om jag hade dragit igång den. Vad har jag? Jag får ta en gäddräknare också. Vad har jag? 3 då? Ska vi göra något kast till och sen byta jaktområde? Ja. Det verkar ju inte som detta var abborrmarker riktigt. Kan man väl säga. Vi får göra ett betesbyte då. Från den här abborrjiggen. Vad sa vi, ett kast till då? Ja, vi skulle väl göra, men jag hade ju hugg så då blev det ju något bonus. Ja, så är det. Det är ju reglerna.
Det var på Creature, Amazonas-betet. Ja. När jag släpade det längs marken. Marken dessutom, inte botten. Nej, släpade marken. Ut på parkeringen. Ja, det gäller att välja rätt ord. Då blir man lätt lite häcklad. Ja, vad hände här nu med den? Nu bara simmar den med ju. Vad ska han på den att göra? Det var ju ett lätt snack för han. Ja, när den kröp fram längs golvet där. Golvet? Är det golv nu? Ännu ett klick på gäddräknaren. Trots att jag har fiskat abborre hela förmiddagen här så står det 4-1 i gäddorna. Ja, då är vi framme vid ett abborrgrund. Peter. Och är avätna. Då ska vi se och vi har ätit och mätta och belåtna. Och själva toppen är ju liksom rakt akterut kan man säga. Kanske med lite på den sidan, men det är ju ett långt grund som går så. Ja, jag börjar här. Du kan egentligen... Vad börjar du med? En spinner. En good old reflex. Nu fick du följa med för att du skulle lokalisera abborrar. Har du gjort det då tycker du? Nej, jag kan väl inte säga att jag har... Oj, oj, oj. Var det förmodligen gädda igen. Ja. Jag kan inte bekräfta det för jag tyckte det var väldigt gäddlikt. Ja. Tror du hov? Nej, jag tänkte bara om jag skulle ta den här. Abborrarna stod inte på kö här. Nej, den gjorde de inte alls. Har du spinnaren fortfarande? Ja, fortfarande var hur 3 kast. Nej, bevisligen ingen större stim av abborre i alla fall. Men det finns abborrar på plats, även om de är små. Men det är inte så att de kastar sig över betena precis. Till sist så börjar vi hitta områden som håller lite mer fisk och som är huggvilliga i alla fall. Och det trillar in abborrar i rask takt. Mestadels fisk under 30 cm och även om Peter lyckades hitta en abborre på 35 cm så känns inte området rätt för större abborrar. Så vi flyttar igen. Oj, oj, oj. Stånk. Vad hände här då Peter? Han har tagit av sin tursko. Sparkat av sig skorna. Och det är gös. Till och med. Så. Andra gösen idag. Tygkappsgrottan. Ja, oj. Även om vi inte lyckades hitta de större abborrarna den här dagen så har det varit en rolig dag på sjön. Det har varit mycket aktivitet trots allt och det fortsätter in i det sista, även om Peter inte visar upp just den här gäddan. Själv får jag nöja mig med att avsluta med en lite mindre abborre.
Dagen är snart slut. Jag ska göra ett sista kast. Man måste göra sista kastet, det sa vi innan. Det är sen gammalt. Och Peter fick ju följa med idag för han skulle visa mig hur man hittar 40 cm abborre. Ja. Gjorde han det? Nej, jag ber djupast om ursäkt för detta. Du tog dock den största abborren på 35 idag. Ja. Och så tillika tog du den största gäddan. Vad var det? 93? Var det något sånt? Ja. Och du tog även den största gösen. Den mätte vi dock inte. Nej, men han ligger här och vilar. Ligger i kylväskan. Du kan mäta den när han kommer hem. Ja. Sista kastet här nu. Nu jävlar. Jag håller tummarna. Långt kast. Så det är stor chans att få en. Många meter att väva på. Så nu har jag varit här. Detta är tredje gången jag kör denna sjön. Och ännu inte tagit en 40 cm abborre. Så det är kanske inte så lätt som jag tänkte mig att det skulle vara. Och medan ni väntar på att nästa film ska komma så kanske ni vill kolla på någon av de här filmerna som jag har lagt ut tidigare. Jakten fortsätter. Jakten fortsätter.